Jag har fått för mig att göra någonting. Och jag kan inte ens prata om det utan att bara gråta. Hej på er. Ny vecka, ny video. Hoppas att ni mår bra. Här skiner solen. Det är helt fantastiskt. Det är inte så varmt ute. Men det är sol. Jag har fått för mig att göra någonting som är inte jag överhuvudtaget. Jag har inga tatueringar på denna kropp. Eller jo, ögonbrynen är ju tusen tatuerade. Men det räknas inte riktigt. Men jag har fått för mig att jag ska göra en tatuering. Och det är inte vilken tatuering som helst. Jag har inte tänkt att göra en tramp stamp i svanken där det står pricka här. Fan vad vidrigt. Jag ska göra en tatuering på den här tjejen. Eller hur Lea? Ska se om du tillåter mig att ligga här. I love you mommy. Jag älskar dig så mycket. Lea är ju 11,5 år. Hej. Blir du svartsjuk? Inte purfärsk längre. Och jag kan inte ens prata om det utan att bara gråta. Hon är liksom mitt allt. Hon har alltid funnits här. Så. Men jag vill liksom alltid ha kvar henne på min kropp. Jag vill alltid ha kvar det här. Nu pratar vi som om att hon inte finns här. Det gör hon ju fortfarande. Hon finns ju i allra högsta grad. Men en dag kommer hon inte göra det. Och då vill jag... Men vad fan? Och då vill jag alltid ha henne nära mig. Så därför ska jag göra en tatuering på henne. Ni fattar varför. Yes. Okej. Okay. Jag ska visa er lite tankar som jag har. Jag är ju väldigt så här spontan av mig. Så får jag för mig någonting då vill jag att det ska ske nu, vilket är kanon när man ska göra en tatuering hos någon som är bra eftersom de har en ganska lång väntelista. Men då drar man i sina kontakter, förstår ni. Jag hade för väldigt många år sedan ett hundcafé. På det här hundcaféet så hade vi en tjej som en dag kom in och bara: hej, får jag ställa ut mina tavlor hos er? Och vi var så här: ja, vi behöver ju någonting på väggarna, får vi titta hur de ser ut. Och de här tavlorna var helt fantastiska. Den här konstnärinnan heter Emilia Lindberg och är numera jättestor. Vilket är så himla kul för hon är så duktig. Men hon är tatuerare i grunden och var med i det här, jag tänkte säga LA Ink, det heter ju inte när det var i Sverige. Vad heter det då? Gud vad det här var intressant för er att veta då. Speciellt när jag inte kommer fram till någonting. Inkmaster i Sverige. Där, så hette det. Hon målade tavlor och sen har hon blivit liksom jättestor. Nu har hon skadat handen tyvärr så hon kan inte tatuera mer. Men däremot kan hon fokusera på sin konst. Men det jag skulle säga var. Jag frågade henne och bara: hej! Vem ska jag ta kontakt med? Jag vill tatuera mig. Och då fick jag ett namn på en kille som heter Viktor. Och han ska tydligen vara svinbra på det han gör. För man får inte bara lägga sig under kniven hos vem som helst. Nu ska jag inte lägga mig under kniven, men under nålen. Jag bara: hej, hej, jag fick ditt nummer av Emilia. Känner henne, bla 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 bla. Han bara: absolut, vi löser det här. Så jag har liksom lyckats få en tid som han har så här tryckt in mellan några andra tider och typ mellan stängning och ja. Så nästa gång jag åker till Sverige, vilket är om ett par dagar, då ska jag tatuera mig. Så jäkla spännande. Här är lite så här inspo-bilder som jag har skickat till tatueraren. För jag vill liksom bara ha så här väldigt nätt. Det ska bara vara konturerna på henne. Och jag älskar den här bilden på henne. Och vi har även en tavla med just den. Så jag vill liksom ha den. Så vill jag ha lite fjärilar här, så här vid nosen. För jag älskar fjärilar. Och en gång när vi var ute, när hon var liten valp, så gick jag med henne. Och jag pratar ju alltid med mina hundar som om de vore människor. Och de förstår allt vad jag säger. Vilket jag tror att de kanske gör. Inte allt, men ganska mycket. Och då gick jag med henne och så var det en fjäril som kom. Jag bara: titta Leia, en fjäril.
Så var det en svinsur och tråkig gubbe som gick förbi och bara, det är faktiskt en hund. Och då blev jag så arg. Jag bara, ja, men det är faktiskt första gången hon ser en fjäril. Ja, så det, jag vill liksom ha det. Den här tavlan hänger faktiskt uppe på vår vägg i sovrummet. Så då har jag den både på väggen och på mig själv. Nu är jag ungefär 5 minuter bort från tatueringsstudion. Alltså det känns helt sjukt att jag ska tatuera mig. Jag sitter i taxin, är lite sen, så superstressad. Så det kommer bli en svettig arm som ska tatueras. Det ska bli väldigt spännande att se vad Viktor, som tatueraren heter, vad han har liksom för tankar kring detta. Vi får se, helt enkelt. Så jag skulle säga att vi kan prova och sätta på trycket med den här. Mm. Känns det absolut? Du bara, vi provar att tatuera den här och sen när den känns för stor så gör vi om den. Så tar vi om en liten på. Ja, exakt. Precis. Då gör vi samma fast mindre än någon annanstans. Jag litar fullkomligt på det. Lite högre upp kanske. Funkar det? Absolut. Mm. Här är Emilia. Hej. Hej. Tack för att du tipsar om Viktor. Ja, men absolut. Han är ju skitbra. Ja, men jag litar fullkomligt på dig. Ja. Mm. Nu börjar mina nervös skämt här. Så här kommer jag hålla på nu i 40 minuter, vad som ni vet. Det är ingen fara. Nu blir det där? Jättefint. Jag kan ta en kik i spegeln också. Ja, det här blir jättebra. Hur ont kommer det här göra? Det kommer sticka lite. Mm. Det är en blandning av en stickan och brännande känsla kan det ju vara. Okej. Okay. Men det är inga konstigheter. Alla klarar av det. Yes. Då kör vi igång. Mm. Okej. Okay. Kör vi. Ja. Hur var det? Helt okej. Värre att fädda barn. Också att vissa linjer kan kännas en mil långa, men så är det bara en centimeter. Nej, men för det var ett ställe som jag inte kände någonting. Jag sa, det här var ett pizza-skrik, och sen så gick det vidare och så kändes det mer. Nu är den klar. Jag är så nöjd. Gud vad du var duktig. Tack. Jättefint. Och det är så fint när det är det snirkliga ett och de små fjärilarna. Hej. På väg tillbaka till hotellet. Jag är helt så här. Jag är så himla nöjd. Jag fattar inte att jag gjorde det. Det är sjukt. Men ni fick vara med. Kul! Tycker jag. Hoppas att ni tycker det. Vi ses nästa vecka. Hej! Nej, du kan inte. Vad tycker du? Shit, vad smink. Visst är den fin? Ja, jättefin. Tänk att ni har en tatuerad morsa. Lite krut finns det kvar i gumman.